Lennart, väldigt välkommen hit. Jag är lite nyfiken, för du har ju jobbat förut med Staffan Valdemar Holm och hans pjäs Snövit som han har skrivit. Ja. Skulle du kunna på något sätt beskriva vad som är speciellt med hans dramatik? Oj, ja, vad är speciellt med den? Jag kommer ihåg när jag läste Snövit för första gången, så fattar jag inte riktigt vad det var för någonting. Jag blev lite orolig, så jag ringde upp en äldre kollega, och han sa att det här är väl bra. Ja, så jag visste inte riktigt, men sen när man började repetera, då började jag förstå att ja, det var faktiskt som han sa. Det var riktigt bra, och det var spännande och roligt och poetiskt och allt möjligt. Så det förväntar jag mig kommer att ske samma sak nu, ja. Även fast jag liksom förstått det redan vid läsning. Mm. Att det här är, ja, det är väldigt speciellt. Han skriver väldigt roligt, och det här handlar på något sätt om, ja, jag vet inte, vår samtid. Det är dystopiskt, det är absurt, och det är, men också väldigt komiskt. Så det är spännande text. Staffan arbetar ju även den här gången tillsammans med scenografen och kostymören Bente Lykke Möller. Mm. Skulle du kunna berätta något om deras gemensamma arbete och vad det betyder för dig som skådespelare? Oj, ja. Ja, alltså jag har ju bara den här erfarenheten av två tidigare uppsättningar som Bente och han har gjort tillsammans. Men de är ju på något sätt väldigt formsäkra. De vet vad de håller på med, och Bentes scenografier är väldigt precisa och väldigt liksom, det finns inte något onödigt i dem, utan de är, ja, jag tycker väldigt mycket om hur de jobbar med scenografi, eller hur hon jobbar med scenografi. Varför är det roligt att arbeta med Staffan som regissör? Hur arbetar han? Ja, det roliga med Staffan som regissör, det är ju att han kan ändra sig på något sätt, beroende på vilket material han arbetar med. Eller ja, jag har bara erfarenhet av de här två uppsättningarna, men de var väldigt olika. Det första var ju Schillers Kärlek och politik, en klassiker. Och där var han väldigt noga hur vi skulle stå och hur vi skulle vrida oss och vända. Och det var första gången jag jobbade med honom, och då tyckte jag att ja, men det här var väl väldigt, får man inte göra någonting själv här. Men efter ett tag så märkte jag att det fanns en väldig frihet just inom de här scenerierna. Så det gick på något sätt, och det var bra, tror jag. Sen när vi gjorde den här Snövit så fick vi väldigt frihet plötsligt, liksom ett helt annat sätt. Ja, det är bra, ni jobbar bra liksom. Och vi var, hur många var vi? Ja, vi var sju. Sju stycken och åtta när Snövit kom upp. Så och det var väldigt fritt plötsligt. Så på ett helt annat sätt jobbar han då. Så ja, jag återstår att se hur det blir den här gången. Ja. Men det är väldigt spännande i alla fall. Jag tänkte, Staffan, han skriver ju väldigt underfundiga texter. Tror du att han kommer att bli avsnittsförfattare för Pistfakt i framtiden? Avsnittsförfattare för Pistfakt, ja. Det kanske han blir, om det blir något mer Pistfakt. Ja, kanske det. Ja, man vet aldrig. Ja, det var det. Ja. Tack så mycket, Lennart. Ja, tack. Tack så jättemycket. Fanny.